Hej! Idag är det lördag. Nej, söndag. Och vi ska ha kommit in till stan och vi ska fara på tunnelbanan och åka till Östermalmstorg. Och sen gå på Joe and the Juice och äta frukost. Tackar. Tackar. Ja, tackar. Tillbaka på rummet efter en bra shoppingdag. Jag har inte köpt så mycket, men jag tänkte visa en grej jag har köpt. Och det är den här. Jag tänkte jag ska ge lite en first impression så här på bloggen. Oj, och sen ska vi gå ut och äta. Den här köpte jag också. Too Faced Chocolate Soleil. Okej, nu ska jag testa. Oj, det är väldigt naturligt. Nu är den på. Alltså egentligen det ser ganska ut som det gjorde innan. Jag gör en liten vloggis. Ja, men jag tyckte det var fint hörni. Har du sagt? Väldigt nöjd. Titta vad fin den här också. Okej, nu ska vi gå äta på vår piano. Hej då. Hej. Jag måste berätta våran historia om Vapiano och sen, men det blev jag för att vi åt på pizzat. Men det funkar också. Det blir jättegott. Tja, här är man fräsch. Nej men alltså nu är vi tillbaka där vi bor och alltså jag måste bara berätta om våran Vapiano, vad ska man kalla det, incident. Om ni inte vet vad Vapiano är så är det, jag menar, ett matställe, typ italienskt, de har typ så här pizza, pasta och sånt där. Och igår när vi skulle gå och äta då var det fett sent, det var typ så här vid 9, så vi ville äta då för jag vet inte vart det var sent. Men då var det ju så här då att man fick ju inte komma in om man inte var 18. Och det tycker vi var jättetunt för då vi ville verkligen bara äta mat. Så alltså va? Släpp in oss kände väl vi. Då kunde vi inte äta där så vi åkte tunnelbanan till massa olika ställen. Och alla bara nej man måste vara 18, nej man måste vara 18, nej man måste vara 18. Vi bara vad är det här för stad? Alltså typ hemma man får äta vad man vill. Men så det slutade med att vi gick på taco bar. Men det var gott också och det gick bra. Men det var lite tråkigt eftersom vi har ju taco bar hemma i Skellefteå. Så det var lite tråkigt. Men idag också tänkte vi, ja men vi går innan 6 och äter. De sa typ att det var då det blev efter 18. Så vi tänkte, ja men om vi kommer in då kan de ju inte slänga ut oss. Så vi for dit vid 6. Eller hon var 5:20 gick vi dit. Då bara, ja ni får komma in men klockan 6 måste jag slänga ut er som inte är 18. Alltså vi bara, vad är det här? Så vi bara, nej vi vill inte ge mat till det här, nej pengar till det här stället. Så vi slutade med att vi åkte till Söder för att skulle gå på en wok-restaurang. Men sen blev det inte så, så då får vi till medborgarplatsen och skulle äta på pizzat. Så det blev. Och vi fick komma in där, kan ni tänka er. Så ja, ni såg ju det, vi åt värsta goda pizzan. Och så åt det värsta kakdegsgrejen efteråt. Åh, det var så himla gott. Ja, nu är det natt nummer 2. Jävligt kallt här inne, om jag får säga det själv. Ja, så Moa har ju då vinterjacka på sig och vantar. Det är bra tjej. Säger godnatt igen då? Ja, godnatt Moa. Godnatt. Det är någon som säger godnatt, så är. Ja, godnatt. Vi har haft en jättebra dag. Så, hejdå. Jag håller med dem, så alltså jag såg bara i t-shirt, för jag är ett krigare. Så gott, och så imorgon ska vi åka till ett nytt hotell. Och så kommer vi möta upp resten av vår klass.